Hej, jag heter Jan Kjellström och jag är präst här i Lunds domkyrka. Det är jag som kommer predika nu på söndag när vi firar kyndelsmässodagen i Lunds domkyrka. Jag kommer att prata om hur våra förväntningar ibland kan leda oss fel i vårt förhållande till Gud och att vi ibland i vårt samhälle riskerar att bli fartblinda faktiskt i våra liv. Ni är hjärtligt välkomna till domkyrkan klockan 11. Och faktiskt också klockan 17 när jag kommer predika också på, fast på engelska då, i den engelska gudstjänsten. Så hjärtligt välkomna till Lunds domkyrka på söndag.